Ja, men den borde du klara. Nej, Tomoprof gjorde det. Jonat! Yay! Jag tror dock bara han har, alltså vart han linear inte in så han kan inte skriva den. Ja, och så skriver han hello. Så käftet om det. Ofta du kan gå på den, men jag kan inte gå på den där ute. I'm a snake. Ja, jag går den här vägen. Jag fattar man. I was a big I'm a snake. Är det någon här? Bra. Det var inte bra, det var inte bra. Då kommer det, då kommer det. Ah! Fan vilka ljud det ska göra. Ah, ja. Ah, men jag kommer inte dit. Aj. Alla som var här ute. Aj. Du. Fortfarande bra. Two ones start. Mm. De tar den va? Nej. Vi är fyra personer bara, de tar den va? Det var någon annan som bankade på en dörr då eller? Ja det var det. Eller du. Han stod vid den dörren där du sprang förbi. Spånar de där borta igen, springer runt. Jag ska ha en sån i fickan och bara... Dunk! Tack, tack. Ja, oh, just det. Ow. Bix gör kolbhagel. Nej, vinner nu. Vad är det till för kolbhagel? We are the champions, my friend. Vad då betalt har blivit eller? Jaha, så jag har inte förladdat. Invita Jonathan. Jo, det blir sitta. De är svenskar! De har svenska skins! Hjälp. Byxar de? Mm. Nice. Men jävla FPS drop. Aid penguin for fun. Kolla mitt. Aj. Man, inte en ny bil. Oh, jo, du. Juda! Ah, ja. Rakt in i väggen. Ajdå. Jag tror jag tar en ny bil. Jag åker med han. Plattfisk. Plattfisk. Det ser ut som att trä där nere. Eller hur? Jag också tänkte. Det gör ju det. Säg där du skriver det nu. Sure, there is wood. Ah! Bank, fan. Alltså kan han sluta? Jag försöker få loss min bil när jag åker med too.
Jöfflor! Ja, nu fick Jonat loss den. Jag buggar med ljudet också. Var det nära att Jonas körde över mig? Va? Var det nära att Jonas körde över mig? Nej. Hej då. See ya. Jag har sett Hoot 2 gånger. Inte nu längre. Thing. Like old American cars go who got wood. Oh, the outside. Boring uppdrag. 45, 40 någonting. Hur går det? Old Rover Mini Klumpar. Oj. Vad fan var det för något där eller? Istället för 3 punkter så är det 1 frågetecken. Jag har en låda i min koffert. Den hänger med. Den buggar. Inte nu längre. Bästa driften i stan. Oh yeah. Bästa hoppet i stan. Oh yeah. Tänk på solen, David. Nej, den är din. Oh. Kan man backa ner här? Ja, det kan man. Ja. Jädra vad du åkte åt sidan när du svängde det. Ja, perfekt. Hjälp! Nu kommer Jonas i full fart. Vad fan skriver Two-Face historia nu då? Jag vet inte. Rubber mini, Aster mini. Look at the picture, Chevrolet thing. State old. Ja, du tror det var David. Jag sakta ner den. Aj då. Jag råkar köra in när jag körde in i väggen. Egentligen borde det kosta att laga bilar. Så vi tar en sån rånade. Nå. 132. Oh.
jag inte få några creams eller? Helst inte, för då är jag rätt dåligt förberedd. Bro, eller? Ja, jag vet inte. Du kan ju få köra själv i så fall. Ja, men du får se. Det får du se snart. Tja! Vad kom du ifrån? Trappan där nere. Varför? Cool. Jag kommer flyga när jag bara. Tja. Jag ska köra på dig. Ofta du hänger med han eller? Och käften! Var du ofta? Oj oj! Ta den då! Varför sköt han? Eller han sköt bara först? Va? Min bil! Kolla nu när min bil kan putta din bil. Du kommer klämma sönder den. Ah! Jag lånar min bil. Min bil. Men jag vill köra den. Hopp in. Aha. Kör då. Yes. Oj oj oj. Alltså tyta. Oh jävlar, de här är bra. Whisper. Whisper. Antic Antic. Få en tag på Whisper. Alla kurvan bara... Jag började ta ut kurvan. Jag kallar på backup. Så sätter du... Nej! Och våra droppar är här. Skön! Vi borde ha en hel som en klonbil fortfarande. Ja. Borde du ha en hel som klonbil? Nej. Nu jädra vilka cash! Let's go! Let's repair! Eller det är onödigt. Vi kan lika gärna spåna en ny bil. Jaha. Renault Twin. Vet du vad det är, David? Jag måste åka tom med dig. Varför skrev du likadant? Jag visste inte vad jag skulle skriva. Min bil! Min bil! Den lilla. Det är värre än syskon ju. Och syskon är allvarligt. Oh. Small. Wow. Kolla, det puttar någonstans. Stå stilla lite. Vänta, vänta, vänta. Jaha, jag missade er. Wow! Kolla hur stark min bil. Wow! Okej, okay, jag börjar. Ja, men det är gött att spela in nu. Jaså? Han måste dra. Jaså? Mm. Jag välte to. Så ska du köra här. Ja, men... Ja, jag gick ju skulle dra, så...
Vi hörs ett annat avsnitt och hej då. Felkamp.